god dag hörni och varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Alltså jag är på så dåligt humör. Jag vet inte hur jag ska vända det här. Alltså vet ni vad jag är så trött på hörni? Jag är så trött på folk som gör events och sätter tema. Jag fattar att det är många som kanske skiter i de här teman, men det skapar ju en onödig stress. Jag vill ju, nu vill jag ju gå på stan och liksom hitta en ny outfit. Vem fan klär sig helvitt? Alltså nu ska jag på ett event. Det är måndag för övrigt. Jag vet inte, jag var svintrött i morse. Alltså jag snosade, jag sov till typ 9:30. Nej, men nu ska jag på ett event då. Det är med Viaplay och Rebecca Stella. Så att det är typ så här förhandsgrej liksom på Paradise Hotel. Och det är tema helvitt. Alltså, vem har på sig helvitt? Alltså, I don't know. Och jag fattar att så här, alltså vanligtvis då brukar jag vara. Jag var ju bjuden på ett sånt här event också förra veckan. Nu ställer jag ju dock in det. Men då var det så här, jag bara, men fuck it, jag kommer bara ta på mig typ en vit skjorta. Men det är ju tråkigt för man vill ju känna att man har följt dresscode liksom. Jag har på mig nu i alla fall, alltså ett par kostymbyxor, vitt. Hög midja, jag gillar inte ens hög midja. Och de här köpte jag förra veckan då inför det där eventet. Alltså så här, lekar på fest. Gör inte lekar. Ingen vill leka lekar. Kanske finns någon som vill det, men så här, kan folk bara mingla och sköta sig själv och liksom använda sin sociala kompetens. Alltså förstår ni? Alltså det finns jättemycket roliga teman, men just så här helvitt när det kommer till klädsel. Alltså don't do that. Hur som helst, varmt välkomna tillbaka då till en helt ny video. Ursäkta att jag började den med lite dålig attityd och lite dålig energi. Men vi ska ändra på den. Jag har alltså bara varit hemma idag och jobbat satan. Jag har jobbat med lite fakturering och... eller bara admin, jag har alltid admin på måndagar. Och så har jag liksom fixat alla reels och sådana grejer som jag gör när jag typ har haft, eller såhär söndagsångest. Då ska jag pusha för den på Instagram eller på TikTok. Och sånt tar ju jävla tid hörni. Just det, jag såg, kom ihåg att jag fick typ ett meddelande från några som ville praktisera hos mig. Det tyckte jag lät jättekul. Jag kommer bara köra en liten make idag. Alltså också lite halvkonstig tid på det här eventet. Det börjar 16:30 och det är liksom middag. Jag äter ju aldrig middag innan 19 liksom. Gud vad jag är negativ. Vet ni vad det är? Ska ha mens imorgon. Ja. Då ska vi se. Hallå, byxor, linne. Ja. Nu måste vi sticka. Vamos. Hej och välkommen till Paradise Hotel. Ja, men alltså tack. Jag vill gärna checka in. Den sviter i då. Oh, tack så mycket. Du alltid velat ställa i sällskapet. Eller ta en färdigskriven fråga i Pandoras app. Kom ihåg att du inte får ljuga när du svarar. Låt grillfesten börja. Alltså, jag är hemma och jag har till och med tagit en PV, förstår ni? Alltså måndagar, det var ett otroligt trevligt event. Alltså Rebecca Stella är ju den mest ikoniska människan på denna jorden. Så att, alltså, man ville ju typ stanna bara för det, höll jag på att säga. Men de skulle kolla på Paradise-avsnittet, första avsnittet. Och jag har ju redan sett det, så jag var så här, nej men då drar jag hem och sen så tar jag en PV. Och plus att jag har massa jobb att göra. Men fick ju med mig en otrolig liten goodiebag. Rebecca Stella har ju även ett, hon har ju sitt egna sminkmärke. Och hon har släppt en ny mascara. Så att vi fick bland annat den tror jag. Här är hennes parfym. Unbelievable. Jag luktade på den när vi var på eventet. Luktade jättegott. Läppenna. Ja gud, precis min färg. Nice. Här är den nya mascaran då. Som tydligen ska vara helt otrolig. Sen har vi den här lilla askan. Det här är lip gloss. Det var så kul att Stella tog på sig den här. När vi stod ute. Och jag vet inte om det var för att hon hade en annan konstig bas eller någonting. Men jag bara, vad tog du på dig? Den var typ lite blå. Jaha, det var olika.
den blir typ lite blå. Men ändå coolt. Tusen tack. Och så fick vi en liten necessär som jag tyckte var helt otrolig. Och nu tänkte jag faktiskt, jag ska spela in ett samarbete nu. För jag fick hem, alltså, kläder från Cider, tror jag heter. Ni får kolla på min TikTok om ni vill se det. Men alltså, jättefina grejer. Så in och kolla min TikTok om ni vill bli lite inspirerade. Den här tyckte jag passar mig. Hot person. Nu ska jag spela in samarbetet och sen ses vi imorgon, hörni. Alltså, Nicole skrattade så mycket åt min tisch, eller mitt linne. Hot person. Jag har ju hört att om man säger till sig själv tillräckligt många gånger, du är snygg, då blir man till slut snygg. Jag har vaknat upp och mått så dåligt. Jag tar ju inte längre, med min ADHD-medicin så fick jag även utskrivet Atarax, som liksom är ångestdämpande, men också typ såhär insomningstabletter. Och jag har inte tagit dem, eller jag tog dem i början, men sen märkte jag att jag blev helt seg liksom och slöv dem, så jag har inte tagit dem mer. Men igår var första gången på typ ett halvår som jag faktiskt var tvungen att ta. För att jag hade sån ångest igår och alltså jag ville försvinna. Och jag visste att jag inte kunde göra någonting åt situationen just precis då. Så att jag mådde så jävla dåligt. Alltså jag sa det till Nicole, jag bara, Nicole, du som känner mig väl, du vet väl att jag är en person med en, alltså, så fin själ. Jag har ett fint hjärta och jag skulle aldrig göra någonting medvetet för att såra en annan person liksom. Jag kan inte berätta mer om det här förrän jag har pratat med personen i fråga. Men hur som helst så är det, jag har haft en riktig skitmorgon och jag mår fan skit. Sonja hörde av sig till mig och frågade om jag ville med på ett träningsevent med Reebok. Och först så sa jag nej, bara för att jag bara, gud, jag måste verkligen lösa det här först typ. Men sen så jag bara, vet du vad, skitsamma, jag följer med. Därför då kan jag i alla fall springa av mig den här ilskan. Idag är en riktigt dålig dag, hörni. Riktigt dålig dag. Men nu ska jag byta om och ta mig ner på stan för att möta upp Sonja. Och sen så kör vi ett träningsevent. Alltså, ADHD-personer som försöker styra ihop ett och gå på event tillsammans. Sonja ringde mig när jag nästan var utanför gymmet. Hon bara, eventet var imorgon. Men som tur var så var Nicole hungrig. Så nu sitter jag här och ska äta. Alltså, jag dör för den här koftan. Den är så jävla söt. Det var ju den från Cider, det kanske jag sa. Nu ska jag förbi Lins kontor. Hon sitter och jobbar. Och jag hade lite tid över eftersom det inte blev någon träning här nu då. Sen får vi se, jag kanske ska träffa Sonja ikväll. För det var något event. Eller någon premiär hon var bjuden på. Och nu mår jag lite bättre efter lite pep-talk av Nicole. Alltså jag är ju expert på att övertänka saker och typ, jag vet inte hur jag ska förklara. Jag målar upp olika scenarier i mitt huvud typ, som inte ens har någon betydelse eller stämmer. Antingen sockerkringlan tycker jag ser så god ut, men också morning bun. Har du smakat båda? Vilken tycker du är godast? Jag älskar ju morning bun. Eller hur? Det är liksom sån här brioche. Ah. Det är som ett croissantbröd. Ja, ah, exakt. Och sen så är det kanel och så är det kola. Och så är det en vet du vad? Jag kör båda. Du kör båda? Ja. Ah. Yes. Det blir dunder. Fröken smaskig. Mm. Morgon, jag äter en kebab med bröd. Oh my god. Jag håller på att gå in i väggen av sociala medier. Alltså jag är så trött på ett folk som ska fucking få en i dåligt ljus och försöka förstöra för en. Och jag är så trött på det här så att jag liksom, jag vill börja gråta. Men skitsamma. Nu har jag ju då, därför jag svarade ju på en fråga igår på måndagslådan gällande Ozempic. Där jag helt enkelt svarade att jag tycker att det är pinsamt att folk tar Ozempic för att de är lata och inte orkar träna. Alltså så här. Den enda lösningen för mig för viktnedgång är träning och hälsosam kost, säger jag. Och då skrev jag även Ozempic, jag tycker vi kan lämna Ozempic till diabetiker och överviktiga, kraftigt överviktiga, svarade jag.
Men jag tog bort kraftigt överviktiga, bara för att jag var så här, om någon, jag vet inte vad jag tänkte, jag tog bort det. Och nu har jag ju en vän som jag pratade med nu, Fanny Lagervall, som, hon har ju även en podd som heter Not Fanny Anymore, där hon och Jessica Almenäs, de poddar om övervikt och liksom såna grejer. Så hon blev ju jättestött av min story och skrev till mig, och jag svarade ganska snabbt och började direkt spela in en ny story så jag skulle förklara mig, för det måste man ju göra. Men nu har vi pratat och jag har förklarat liksom att, alltså det har jag ju sagt här på YouTube. Jag bara, du kan inte säga till en anorektiker, börja ät lite mer. Det är som att säga till en överviktig, sluta äta och börja träna. It's not that easy. Det är en sjukdom, och har man en grov övervikt så kan det vara det enda hjälpmedlet. Alltså förstår ni? Jag är så trött att behöva förklara mig hela tiden när jag går in i väggen. Men såg ni? På tal om något annat. Gud vad glad jag blir den här fruktansvärda dagen. Hörrni, idag är en ny dag. Jag filmade ingenting mer igår, men jag gjorde faktiskt jättemycket saker igår. Men hörrni, hur som helst, nu sitter jag och ska sminka mig lite. För jag skulle ju på träningsevent igår. Det är ju idag istället. Så vi ska åka och träna, och sen direkt efter så blir jag uppplockad. Det är alltså en medverkan med Hermanos. De var ju med på bolagets spelningen i somras i Örebro, så jag träffade dem då. Redan då frågade de om jag skulle vilja vara med på det här, och jag sa ja, och sen har vi försökt hela sommaren att boka in det. Men det här innebär att man måste kröka. Jag ska berätta mer om det sen. Så att ni får väl hänga med idag igen. Otrolig mascara. Ska testa läpppennan också, som jag fick från Rebecca Stellas. Älskar. Isa. Och hon bara, har du ens ADHD? Man bara, ja, det är exakt det här som är ADHD. Att man bokar in saker som man inte hinner med. Jag hade ju ett telefonmöte som jag satt och hade. Och det drar ju alltid ut på tiden lite. Så vad tror ni att jag fick göra nu? Ja, boka givetvis. Jag skrev till Josef nu, jag bara, det blev ingen träning så att du kan hämta mig hemma. Och nu såklart skriver han, ja, vi plockade dig först, var klar om 15. Jag bara, plus att jag har mina byxor i torktumlan. Hörrni, det här är kanske osexigaste man kan göra, men jag vet ju att den här tävlingen handlar lite om typ vem som kan dricka mest eller bäst. Så att nu håller jag på att trycka i mig ett ägg bara här i förebyggande syfte. Alltså jag har ju ätit frukost också, obviously. Alltså det här är så osexigt. Sorry guys. Du, det var där vi var igår. Ja, var det? Kalle P igår? Alltså Kalle P dunder alltså. Ja, vi ska börja på Kalle P. Nej, det är sant. Tjena grabbar. Jag är bra. Men alltså, jag älskar att du också bara, folk ska bli fulla. Du ska ju inte ens dricka, Josef. Han kommer undan. Jag vet, han är äcklig. Jag är domare idag. Nej. Jo, jag ska vara domare och se till så att ni mår bra. Jag dock. Jag kommer, alltså, jag kommer snea. Vi kör pubgolf. Vi har en rutt, okej? Okay? Ja. 9 hål. Ah, 9 barer, ja. Ah, 7 barer. 7 barer, okay, sen har vi 3 egna så här hål. Så på varje bar till exempel, vi ser om jag beställer in en stor öl. Då ska du ta, ju lite klunkar du tar desto mindre slag får du. Ju bättre liksom. Alltså, desto mindre, så jag ska helst, men alltså en klunk, är det som ett svep? Nej, alltså, han menar svep. Okay. Alltså om du så, håller bärsen så här, då är det ett svep liksom, tills du tar ner den. Ja, så inte klunkar liksom. Nej, men det var det jag trodde. Ja, men ett svep menar jag. Ja, okej. Ett svep är ett slag. Så att om jag dricker en bärs och så gör jag så här, och så bara måste jag andas, och så gör jag igen, då är det 2. Ja, exakt. Och så den som har minst så på slutet vinner. Ja. Alltså nu är hela gänget. Är du redo att bli shitfaced eller? Alltså vet du vad? Jag har aldrig varit mer redo. Bra. Jag hoppas bara att jag inte blir på ditt lag. Det där var jättetaskigt. Men du sa så att du spyr lätt. Jag skojar ju bara. Det låter så nu. Vi får väl se helt enkelt. Jag vet man får minuspoäng då, så att om vi inte är på samma lag så hoppas jag det. Alltså det är ju det enda vi gör, så jag hoppas det. Första stoppet är Kalle P. Alltså nu, jag brukar tacka. Ja, jag och Malin är i lag. Alltså det är så sjukt att vi är i lag. Men jag har aldrig känt mig tryggare, känner inte du samma? Jo, det är sant. Grejen är så här. Vi har druckit en Red Bull vodka nu. Jag kan inte se det högt, men jag är lite fucking. Är det så friskt? Nej.
Du är ju det alltså. Nej, men jag kände att det, den tog. Den tog absolut Grejen, jag har inte ätit någonting så det bara la sig rakt in i blodet. Jag filmade ju faktiskt att jag tröck kokt ägg innan. Det är inte tillräckligt. Vet du vad, vi får väl se. Skratta bäst som skratta sist sen. Men nu ska vi tydligen svepa något som jag absolut inte vill svepa. Både du och jag gillar ju smutta på det. Nej, det här kan jag svepa. Är det så? Ja, vi ska dricka vin nu, det här kan jag svepa. Det här kan jag faktiskt ta. Red wine. Så att vi får väl höras efter andra hållet. Eller? Update kommer. Ja, det är så jävla varmt. Nej, det är så varmt. Vi kör en egen takeover. Vi vloggar lite här. Ja. Du pratar, sorry. Åh, men jag är jättefull. Isa, fulla du? Hörru, det där gick bra. Nu är vi tillbaka. Är det känt att veta om henne? Pella. Nej, det är inte. Alltså att du kör läppbitet. Det är min go-to. Jag vet. Vad händer? Alltså, hur tycker du att det går? Alltså vänta, för mig är Pella bra. Men Pella går full redan. Nej. Är du full? Nej. Nej, men bara för att tillägga någonting. Han försöker gå in i ditt huvud. Så du måste varför det? Men det är det du försöker göra. Alltså. Nej, men Malin är... Vad skulle du säga? Alltså, hon... Alltså, vet du vad? Tänkte att hon squirtade ur munnen. Alltså, det är exakt det jag gjorde. Ja, alltså, inte spya. Nej, alltså, jag spydde inte, utan jag... Jag vet inte vad som hände. Det var skum. Det här är H3 av 9. Men att jag har suttit och sagt, jag bara, jag är norrlänning. Jag bara, gidra inte med mig. I got this. I feel sick. I need to... Nej, men du kommer att vara värst. Du har precis min partner. Eller jag vill berätta hur du förstörde vårat... Ja, alltså vill ni se det så får ni kolla på Herman och sånt. Exakt. Men det kan bli så att någonting gick sönder. Mm. Alltså han fick gå och be om ursäkt till folk som satt på bordet. Det var diagnoser som skedde. Nej, jag insåg att vi höll på att förlora. Sen så skickade jag den saken vi förlorade med åt helvete. Mm. Lite mer än så. Men nu vinner vi nästa hål, okej? Okay? Det här vill ni inte missa. Det enda jag kan säga hörni är att jag tror att jag har räddat upp situationen med att jag nästan spydde. För att min kära partner åkte på ett rött kort. Så jag fick dricka för båda. Två rom och cola, det värsta jag vet. Och tror ni jag svepte den? Utan paus. Ja. Eller ja. Du behöver inte dra någon historia här, men säg bara om du är nöjd med min prestation eller inte. Alltså i början så var du lika bra som mig. Sen blev du sämre än mig och så nu... På ett hål bara på tilläggas. Ett hål, och sen nu är du en jävla maskin. Tack. Säg till alla. Kolla videon. För alla er som är oroliga nu så dricker vi givetvis vatten. Så det är jag med. Jag är också orolig kan jag säga. Hur mår du då? Jag mår faktiskt... Alltså, det är bra och det skrämmer mig. Jag kan för nu har jag ändå klunkat fyra raka. Ja, det är gott. Absolut. Men det är ju broccoli. Nu har vi precis druckit fish shot. Två stycken var. Och jag tror att jag hörde rätt och att vi ska svepa rödvin på nästa stopp. Och det kommer jag vilja checka ut. Ni har ju ändå sagt vad standarden har varit innan. Jag vet att vi inte har kommit ens halvvägs. Nu är vi halvvägs. Ja, men ni har ju, sett, ni har ju sagt att folk står på alla fyra och spyr och grejer. Nej, inte än i alla fall. Styrk, Perla. Ja, om jag spyr du, spyr jag. Nej, det kan jag inte planera. Jag tror ingenting förrän jag hör det från Josef. Det Josef, ser jag nykter ut? Nej, ser jag på Hermanos YouTube. Alltså, god morgon. Jag har... Alltså, som fucking jävla ångest idag. Alltså, jag hade ingen aning om att det skulle vara på den här nivån som det var igår. Alltså, jag trodde liksom att det skulle vara typ så här att man skulle svepa totalt 3 bärs. Alltså, vi svepte 10 enheter igår liksom. Och jag hoppas ingen här tror. Alltså, jag har ju jätteångest nu för att de ska lägga ut den här videon. Alltså, så här, det här är inte hälsosamt. Det här är livsfarligt liksom. Så att, alltså, don't try this at home. Hörrni, jag tänker att vi avslutar videon här nu. Tack för att ni har tittat på den här videon som sagt. Den här kommer ju komma ut efter deras video har släppt. Så att glöm inte bort att prenumerera, likea och kommentera hörrni så ses vi i en video väldigt.